Hej och välkomna ska det vara till YouTube. Hej hej YouTube! Hej YouTube. Jag missade det första jag gör. Ja, det gjorde jag. Fan, är jag med? Vad är det som händer här? Vad är det här då, Ipit? Jo, det är golf med vänner. Fast med hockey med vänner. Fan, då trött hård. Ja! Vet du, jag, första slaget så slog jag, kastade jag pucken i ansiktet på honom. Ja, det är ju... Gör inte det, gott håll. Glöm nu inte lämna en... Kasta en fet tumme upp i ansiktet på oss. Oj. Ja, men fläsk. Någon gjorde du samma sak som jag hade? Nej, jag gjorde jättekort. Kan vi få en liten vinkel så på det jag, där? Så ja, Whippet. Så ja. Nej, men på riktigt gott håll. Nej, det är vi satsar på 35 000 tummar idag. Ja, det är fint. Åh, oh, fy fan, vad snyggt det där, min fitta! Det är det faktiskt. Reglar ju av dig själv! Jag frågar efter tummar som Paologen frågar efter sin merch. Ah, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Du, det var någonting jag tänkte ja, på. Ja, det här är hockey med vänner, ja, ja. Att slänga puckar i folks ansikten. Ja. Det är puckat. Ja. Det är så jävla tråkigt. Jag är här hela dagen. Varsågod. Det jävla tråkigt du är. Jo. Nej. Det finns folk som är värre. Det gör det faktiskt. Det finns alltid någon som är faktiskt värre. Och... Alltså, så jäkla om jag är så... Jag är så förvånad över att jag kan sätta puckarna så bra. Säger jag nu. Vänta bara. Vi kör en liten vinkel där nu. Bara. Dum. Ja, nu satte du den också. Ohoho! Vive la France! Vive la baguette! Sufflet! Pirouette! Oj, satan. Visste du att fiskmås... Nej, visste du att baguetten ska bli skyddad av EU? Är baguetten skyddad av EU? Ja. Det är ju helt sjukt. Varför? Falukorven är också skyddad av EU. Ja, men så att... Du, alltså alla baguetter, du får inte göra något fuffens med det. Det är vinerkorven är det också, tror jag. Ja, men så det alltid måste vara rätt kött och allt och din mamma helst ska vara inblandad. Helvete! Stockjävel! Jag vill inte att min mamma ska vara inblandad där. Ha! GG! Ja, men det var ju nice att veta att baguetten blir fridlyst. Det var inte det jag sa, va? Det är typ samma... Hej! Ja, men fläskmosse! Om du sätter den! Då hade jag blivit riktigt jävla skev alltså. Du är riktigt jävla skev. Du är ganska många en... slag som diffar idag. På tillbaka vägen där. Ja, du blev in på nio. Ja, men vet du vad, Figgen? Nej, det vet inte det jag. Det är långt kvar, mycket kan hända. Okay. Fräsk masse! Oj, men här kunde man inte hoppa långt. Jag kommer inte... Alltså gör jag likadant igen, för du är så sned i hela ansiktet, pucktratt. Oj då. Väldigt rasist-hatiskt mot pucken, det måste jag säga. Rasist-hatiskt. Det är... Nej! Så måste jag lägga upp mig igen. Åh! Illa. Jag mår illa. Det fanns viktigt. Satan, han tog den emot den pucken. Illa. Jag mår illa. Jag sitter i vattenpöl och hoppar och som en gorilla. Hopp! Tack. Satan. Yay! Jag gör inte så bra här heller, så det är ingen fara. Ja, bra. Jag behöver ta igen lite slag. Oh, hopp! Nej, men vad fan... Gott folk! Oscar, den gamla... Problemet är att man inte träffar målet direkt. Då åker den ut. Nu tar vi sats. Tre och lite till. Och tre och lite till. Tror så, att vi ja. Doktor. Ja, du ska få ett recept här. Du ska ta tre och lite till varje dag. Tack så mycket, Bosse. Fan, du hade mer slag än mig där. Det var lite oväntat. Ja, men det var väl inte så jävla oväntat. Du är så sjukt otrevlig ibland. Sluta nu. Det är du. Hej då. Jag kom hela vägen fram. Det gjorde inte du. Du, vilken uppförsbacka det var här då. Sen ska jag jobba lite uppförsbacka. Ligger framför han, kolla! Vilken jävla tur du har. Fick jag bogey den? Ja, det gjorde jag med. Jaha du, Bosse Lasse. Det bara ler sig glad ut.
Åh, nästan perfekt. Åh, ett hål! Men om man inte är glad då? Jo då! Jag hittade ett hål, Whippet! Varför? Varför hittade jag hålet? Därför jag är mysig! Nej! Där placerar du dig ganska dåligt skulle jag säga. Men inget omöjligt. Nej, du ser. Ja, det var bra. Tog jag in två slag där. Det tycker jag. Ja, gjorde du. Ja, mycket kan ändå. Det inte alls bra faktiskt. Jolo! Det gick ju bra. Mm. Ska man verkligen jola där? Kommer Whippet bli arg denna runda? Olgas gamla strumpbyxor! Tofflor! Ett och annat kallisplagg. Oh! Nej, vad gör jag här runt? Du försöker med en sån här Forsbergs variant grej. Köksvägen heter det. Köksvägen heter det faktiskt. Ja. Jag satte den på 4. Ja, det gör jag med. Jaha du, den här är inte så rolig. Satan, det var den här, ja. Shit. Tänk om du fastnar här nu. Nej! Yeah! Pissrotta. Det är du. Sluta svär, jag får inte kolla på er för min mamma säger att jag pissrotta också. Jag var nära att säga någonting där. Alltså, jag hoppar precis ut. Det gjorde jag. Vad fan är hur det... Oh. Vänta nu, du försökte mig, men nu fick jag precis en achievement. 10 000 master putter. Nej, men vänta nu. Alltså, what the fuck? Den här funkar inte riktigt korrekt. Jo då. Nej, tanken är väl att man ska skjuta på den när den blåser, eller hur? Ja, lite innan. Ja. Så kan man göra. Nu får du lägga upp det där. Nu hjälpte jag dig här. Nej, för att jag hade redan skjutit när du sa lite innan, så det... Vad gjorde du där? Den här förbannade pissmålvakten är så jävla nyckfull figgen, så det är äckligt! Det är väl lite hans jobb. Jag hatar det här spelet! Ja, du är redan 10 slag. Tänk om du missar två gånger. Ja, nu är det två slag stiff här. Mycket kan hända. Alltså, på riktigt. Bollen är rund och så vidare, va? Du är bara fullkaretade där, du. Där! Det är jag också, men det gick lite bättre för mig. Käft. Ja, men så skjuter han rätt på benskyddet! Gött åt det. Nej, varför landar den där bak? Pilskit. Visst pilskit. Jag tar nog in och slagar. Ja, men det är ju äckligt fan, Figgen! Det är ju vidrigt! Ska du gå och vinna den här matchen för en gångs skull? Ja, det, nej, säg inte så. Jinxa inte nu. Och hej. Nej, men skallskadad. Jag lägger upp mig här. Gör det, ja. Jag spelar safe. Spelar du kassaskop? Ha ha! Fucking shit, vad rolig du är idag. Det är jag varje dag. Jag är här hela veckan. Hopp! Och så lille vännen nu. Stanna då! Double boogie. Så fick vi samma där. Det är fan vidrigt alltså. Ja, nej. Jag tycker det är ganska sympatiskt faktiskt. Den här är ju lite udda faktiskt. Jag fullkaretar. Vad gjorde du? Jag fullkaretat också, Margaretet. Det gjorde du. Hej, hej. Men jag kom inte upp. Det är för att... Det är för att jag väger lite mer. Nej! Nice! Fan alltså. Nu ligger vi lika nu. Det här är illa. Det här är inte likt dig. What the fuck är det som händer? Definitivt inte likt mig. Jag har haft ett par dagar här och öva mig i form, sir. Eller vila mig i form. Det är oklart. Rulla ner. Tack så mycket där. Tack så mycket. Och hej. Hej, hej. Hej. Och så rullar du upp där. Aj. Det var lite kul faktiskt att få ta på det. Par! Ditt lilla benstöd. Ja. Ah, wow, så där ja. Nu leder du ett. Jag älskar det spelet. Ja, det gör det. Jädra fågeltrött. Nu sköt jag utan att tänka. Brukar det inte vara ett hål där? Får jag hål i ett nu?
Ja, det fick jag. Du är så jävla vidrig. Nu sköt jag utan att tänka. Får jag håll i ett du? Ja, det får jag. Ja, du är så också. Ja, det fick jag, men jag älskar det. Jarro! Då ska det gå. Ska inte du ska dumma mig så hårt här. Åh, hej. Men hur... Hur går det här till nu då? Sa vi. Och tog på sig sina favoriter. Satan. Och kan vi hoppa över där? Det gör vi inte så fina. Och tog av sig sina favoriter. Vad fan snackar de skärpt? Jag kommer inte ens över här! Nej. Så var yppigt. Och dog. Sin lilla, lilla mössa. Nej, men skallbenspär. Hur mycket tar du i? Fan! För mycket, för lite, för hårt. Så sikta lite mina där. Och hej! För lite! Och nu! I'm happy! Nu! Nu! Nej, men varför är jag sån jävla idiot? Jag vet ju att jag inte... För du blev... Nu! Och så hoppar jag över. Du måste skämta. Ja, det är jag också. Nu. Kommer jag, ja, det kommer jag nog... Stanna! Fläsk! Nej, du vinner på att du har tur där. Nej, det gör du inte. Så. Fläsk, 4 slag tog du in på det där på grund av det där. Ja, det här och så vidare, va? Jag gillar inte det här spelet. Nej, det gör du inte. Hej. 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 Och skönt. Hej, hej. Så, ja! Snyggt där, Whippet. Bra jobbat där. Bra jobbat, Sara. Bra jobbat, Sickan. Vi har en plan. Jag har en plan, Tickan. Jag har en plan. Hur gick det för dig då? 3. Jag ser inte det här. Faktiskt, jag kör rätt fram. Det var det dummaste jag kunde gjort på länge. Ja, nu gick jag åt Fanders. Jag gick åt Fanders. Varför gjorde du det? Nej, det vet inte jag. Fast man kan hoppa ner så, det vet du va? Ja, jo, det vet jag. Det har jag gjort en gång. Har du gjort det en gång? Det har jag gjort en gång. En gång gick jag ner i det. Jag hoppade jätteneda dig en gång. Tänk om du sätter den här nu, då blir jag lite upprörd. Tänk om jag faktiskt sätter den här nu, då blir jag lite glad. Det gjorde jag inte. Så shit. Så då skulle jag behöva sätta... Ja, men det, nu fick jag en whippet kant i tratten. Gjorde du det? Gratulerar. Ja, när det händer. Jag älskar det här spelet. Mm, okej. Okay. Nej. Det gör du inte. Du tar ju... Det gör jag visst. Åh, hej. Jag kör full kareta Margareta. Rätt i hans gamla... Nej, det gjorde jag inte, men det gick inte så bra ändå. What the fuck hände där? Hopp. Nej, det är utespelare här som är i vägen. Alltså, menar du allvar eller? Hej. Nej, nej. Vad gör du för något, Twippidipp? Hej, hej. Men ditt benhård! Kan du ta dina stackars små... trattben och flytta dem till Hässleholm, va? Bli ledsen. Nej, lullemulle! Varför är det alltid Hässleholm med dig? Jag fattar inte det riktigt. Jag har redan förklarat det för dig. Ja. Det borde du ha lärt dig vid det här slaget. Ja, men herregud, du har väl Hässleholm den enda stan du har varit i, din inbörding? Nej, men det är det tråkigaste staden jag har varit i. Ja, då har du inte varit i många städer. Jo, Grubbs, till exempel. Ja, det är inte så jävla roligt heller. Men... Oj, oj. Hopp. Oj, oj. Va? Nej. Hej, hej. Kommer jag stråka ut här? Det kommer jag göra. Nu är jag bara arg och ledsen. Nej, det gjorde jag inte. Jag är ledsen. Läffen. Jag är läffen. Är du läffen? Fick du läffen, gott folk? Bam, bam, bam. Snyggt där. Snyggt fick jag under undringen här. Men gott folk, nu gick Whippet och vann den här igen. Jaha, det gjorde du. Det gillar folk. Så ta upp för Whippets röst. My god, vad jag skrek i detta avsnittet. Herregud. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt här på kanalen. Så ses vi då. Det gör vi. Hej då. Hej.